Är du trött på att förlora alla matcher du spelar på FIFA på grund av att du är ett jättebäckt lag och alla du möter har en mångmiljonärslag? Tryck då på länken i beskrivningen som leder till MMOJ där du kan köpa billiga, säkra och snabba FIFA-coins. Och använd kod KONG så får du en 3% rabatt. Tjena allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Och idag så är jag här med någonting lite speciellt, är jag väl i alla fall. När ni ser det här så är jag faktiskt inte hemma, utan jag är i antingen i Spanien och chillaxar på stranden, eller ser på mitt landställe utan internet. Någon utav dem är det. Jag vet faktiskt inte riktigt, det beror på när det kommer upp. Jag har videos förinspelade, eller jag har inte än, men jag kommer spela in förinspelade videos, som till exempel här. Så att målet är att jag inte ska behöva säga innan att jag är borta. Målet är att ni inte ska märka det. Men jag känner ändå att ifall jag kanske inte hinner förinspela med tillräckligt många videos, så säger jag i den här videon. Så att om det inte kommer videos på ett par dagar någon gång helt plötsligt, så är det därför jag är inte hemma då, helt enkelt. Men för ett tag sedan, så, eller för ett tag sedan, för kanske en, två veckor sedan, så spelade jag och Gracie Blanna in en video där vi skapade våra egna FIFA-coach. Om ni har missat den videon, så tycker jag verkligen ni ska gå in och kolla in den i beskrivningen, för det är en ganska härlig video faktiskt, tycker jag. Ni kan också trycka på it om ni vill komma dit. Nej, men jag tycker faktiskt att videon blev ganska rolig att kolla på. Så om ni har missat den, så tryck på antingen i it eller i beskrivningen. Och ja, då byggde vi en bra FIFA-kort. Och jag har återskapat mitt FIFA-kort på FIFA. Så här ser vi är på Hammarby mot Djurgården. Och vi trycker då på lagledning och ser FIFA-kong. Där har vi mig. Jag har försökt skapa mina egna stats. Och om ni har missat vilka stats jag hade, för det är inte sett videon, så kommer ni se dem där. Och ja, om vi då sätter vårt kort på höger sida, så ser ni då att vi har försökt återskapa så bra som möjligt. Ja, det är ett helt okej stats. 30 dribblingar dock. Känns lite sådär, men ja, men det här är ett helt okej kort. Så att det är allt vi ska göra då. Vi ska testa det. Så enkelt är. Vi kommer köra 4 minuter och halvlek, för det är så jävla tråkigt att spela offline. Okej, nu kör vi. Nu har jag ingen aning om vilken svårighetsnivå vi kör på dock. Jag hoppas att det inte är typ amatör i alla fall, för då blir det lite för enkelt. Där har vi en. Första bolltouchen. Jag vet inte hur många skills jag har. Inte så mycket. Han har ju lite pace ändå. Sin 68. Han är ju stark som en oxe dock. Han är 90 fysik. Jag vill göra mål med mig. Så vi drar på ett långskott. Ja. Nu vet jag dess vad jag kör för lag med runt mig själv heller. Så att, jag vet inte, det här var ganska improviserad video. Va fan, hur kan jag ligga under? Okej, nu jävlar, nu gäller det inte bara att göra mål med mig, nu ska jag vinna skiten. Och så sätter på dibbaren. Ja, där har vi 1-1. Schysst. Jag tror att jag har lite för enkel svårighetsnivå faktiskt, om jag ska vara ärlig. Det känns som att när jag väl började satsa på att göra ett mål, så blev det lite för enkelt. Vart fan är jag då? Jag letar överallt efter mig, men jag finns ju ingen jävla stans. Är det jag som är där borta? Ja, där har vi mig. Jävlar vilket dålig första touch. Okej, ska vi köra lite ego då? Vi har ändå 68 pace, det är snabbt. Hur långt kommer vi? Inga skill moves, ingenting. Utan bara, okej, inte så långt. Ja, vi skjuter inte igen hans. Får jag hemska. Men jag har bollen! Kan vi dra på ett långskott nu då? Oh, oj, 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 vilket mål! Vilket mål av mig! Vilket, kolla på det där, det är fan fint på riktigt. Vilket jävla långskott. Oj, det där är målet som gör att vi tar ledningen också. Aj, aj, aj. Halllek. Nej, jag måste ju. Vilket mål. Jag är fan nästan högst rated i laget, och det är inne på andra dom. Jag ser nu bara typ så här hälften av dem som spelar inte spelar egentligen. Ja, jo, ja, okej. Okay. Där har vi mig igen. Mot Ranegi. Ja, väldigt fin tackling. Där har vi mig igen. Oj, oj, oj. Det är skill moves utan att kunna skilla. Och vi får en assist. Men vad fan, vad gör du?
Vad är det där för stil? Vad är det där? Här kommer jag och bygger upp hela laget. Och så gör de så där. Nej, jag känner att jag behöver dra mer långskott. Jag kan inte passa. Okej, min gubbe måste ha mest bolltapp i hela matchen, måste jag säga. Fan! Okej då, jag kör att jag hade kunnat vinna matchen med minst 5 mål. Om jag inte hade varit så jävla insatt på att jag ska göra allting. Så att jag har ingen aning vad det var för svårighetsgrad jag hade på, men den var alldeles för enkel. Jag vet inte, de har haft typ ett skott och det gick in. Vart fan är min gubbe då? På riktigt, vart är jag? Där! Nu. Ja. Okej! Okay. Jag tog ledningen med det här monstermålet. Kolla på det där! Kolla på det där målet! Derbyvinnare! Derbyvinnare på det där målet! En applåd förtjänar jag. Ja, det är så vackert. Isaksson har ingen chans att ta det där. Det är synd om man. Nej, men tack för att du kollade på den här videon. Ja, det här var ju en annorlunda video, måste jag säga. Jag har ingen aning hur rolig den var. Jag har ingen aning vad ni tycker om den. Jag lär inte kunna se vad ni tycker om den heller, för jag kanske är borta utan internet. Men ni får ändå kommentera någonting snällt så jag kan se när jag kommer tillbaka. Och yes, glöm inte att kolla in videon där vi bygger våra kort också. För att, ja, kunna hänga med varför jag har så jävla bra stats. Ja, annars får det så bra. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att kolla in en gammal video som ni ser där. Och om ni fortfarande inte har sett fotbollsvideon, så tryck där. Och annars så kan ni bara prenumerera på min kanal som ni ser här. Så ja, det är i princip allting jag vill ha sagt. Nu får ni bara ha det så bra. Så ses vi i nästa video.